Hai, Pana, te le din! Vedeam, bro! Florin Negret! In the class, Pana, vilket du leder? Han sextonerar du dig! Håll i klagan, han såg inte svep på dig! Återställ. Sätt ner igen, återställ. In matcharna. Så ta kragarna ihop. Ta ihop kragarna nu. Upp med huvudet. Tryck på, vad heter det? Magen, kom igen. Inte såhär bröst. Kom igen, posture. Tryck upp dig själv och håll i kragarna. Akta dig fanglås! Tryck upp dig själv, Panna! Ditt huvud måste upp! Ta dina grepp! Ola Nesser, gammal saker. Ola Nesser. Bra! Akta armen! Fånga hennes arm också! Ena handen trycker bättre vid kragarna. Ner med huvudet. Och lyft efter armlås. Tryck ner henne, platta till henne. Hon ska inte ta ryggen på dig. Hon ska inte få ligga på sidan. På hennes axlar. Så, in med knät. Och gå över. Hon har öppnat garden. Så ja. Bra. Passera nu, Panna. Nice. Kom igen, passera. Jobba på den. Så ja. Bra! Exakt. Väster. Tryck ner henne. Oj! Jag jobbar där igen. Bollgrepperna. Koppla ihop dina händer och sen så går du högt upp med rumpan och passera hennes ben. Så, passera nu! Boom. Kom högt upp med ditt knä! Nu när du trycker ner! Högt upp, så ja! Exakt! Ja, passera! Exakt, jobba där nu med foten! Fortsätt, kom igen! Höger hand ut i balans hela tiden, Fanan! Exakt! Ha balans där, Fanan! Försök få din höger armarna som en andra upp. Nu kommer jobba på passering här. Låt hon inte välta dig där. Ha balans hela tiden nu. Stick åt andra sidan annars, Panna. Exakt, få en andra upp också. Bra, Panna. Börja passera den nu. Så ja, platta till henne nu och få dina poäng. Håll där nu. Panna! Samma kontroll nu, sen upp med knät! Tre poäng! Upp med knät sen i magen! Var tung nu! Så, båda knäna upp och sen går du upp med knät i magen. Knät mot höften. Kom igen, börja passera igen. Precis som du gjorde förut. Hela tiden balans, Panna. Bra. Över nu. Hon öppnar upp garden. Skär den över till mount. Den är uppe. Ut med benet, hon är fri. Tryck ner henne. Upp med huvudet, så ja, bra. Börja passera här nu. Akta armarna, ingenting, Panna. Över. Kom igen.